Och är det löning? Ja, det gör vi. Varsågod, sätt dig. Tack så mycket. Ja. Vad har du för problem? Jag tror jag har leukemi, för jag kollar på internet och alla symptom stämmer. Då ska vi ta ett blodprov på dig och ska vi kolla pulsen och så också. Nu tar vi. Oh shit. Du är välkommen tillbaka om 2 veckor, då har vi resultatet. Akkar alla rani? Mm. Tack så mycket. Varsågod, sätt dig. Tack så mycket. Vi har lite dåliga nyheter här. Du har fått leukemi. Leukemi är vita blodkroppar som förökar sig i kroppen okontrollerat i benmärgen. Vid akuta tillfällen så använder man cellgifter. Ge mig kameran. Ge mig kameran. Ska vi visa dig. Cellgifternas mål är att rensa bort gamla och sjuka celler från benmärgen och ersätta dem med nya.